och välkomna till Minecraft! Välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt på din kanal! Ja. Du, de här cobweb-grejerna, vart har vi dem? Eller ja, inte cobweb-grejerna. De du såg efter utan, i förra avsnittet. Utan cobweb, bara. Inte grejer. Ja. De som jag slog sönder menar du? Ja, har vi några sådana kvar? Ja. Ja, kan du ta med dig igen? En! En! Inte en stack då? Nej, en. Nej, okej. Okay. Ja. Folk har sagt att vi glömde lysa upp in i huvudet för kycklingar också. Och det var helt rätt. Det var en zombie där nyss. Ja, oh, nice. Och här har de sagt att det har varit gräs här jättelänge hela tiden. Och det har de stört sig på. Okej. Okay. jag tror att det var då när världen buggade, vet du. När vi fick göra backup och grejer. Jag kan tänka mig att det var då det blev så där. Mm, vad ska jag med kobben då? Ta med dig den. Ha den i din hand och följ efter. Följ efter mig. Jag kastar ut den då. Ja, då har du inte den kvar. I min hand, nej. Nej, vänta. Vart är vi? Ja, nu ser jag. Fan, man blir lite konfys när det ser likadant ut åt båda hållen. Konfys. Det här är inte färdigt. Vad ska vi... Nej. Nej, det är nästan färdigt. Det är fan inte långt ifrån alltså. Det är spåna bara grisar. Jag tror vi slutade för att stenen tog slut. Ja, för det är bara grisar där det är såna nu. Ja. Jo. Den här hissen här. Ja, den är lite obedrövlig. Den ska vi ta bort. Ja. Tänkte jag. Och sen ska vi sätta en cobweb här istället. Ja, nice. Ja, du kan sätta den bort vid trappan. Ja, så slipper man gå hela vägen fram. Ja, det finns ju inget mer än att gå hit. Så går man upp här och så tittar man till vänster så bara... Oh, en cobweb! Den hoppar vi in i. Ah, ser du det borta? Här upp! Ja, men jag vill det också! Eller jag kan hoppa från stegen kanske. Här upp! Jag lär ju inte vilja börja nerifrån och... Ja... Det blir så tokigt då. Ska du riva ner allting här uppifrån? Vi, inte jag. Ska du riva ner allting här uppifrån? Nej, vi ska riva allting. Ja, men seriöst. Ja, men det, alltså, det finns ingen mening med det. Och ibland så spånar det saker på den. Som? Grisar. Mm. För att de spånar på pistolen av någon anledning. Vi kanske... Jag börjar med pistonraden. Hopp. Så slipper vi lyssna på det där hela vägen ner. Men... Anledningen till att vi tar bort den är därför att den inte funkar längre. Men just det. Glödlampor där då? De ska också bort. Glödlamporna, ja. Har du cirkis? Oh. Ja, den här har jag stört mig på ända sedan uppdateringen kom. Jag störde mig till och med på den innan för jag visste att den skulle sluta funka i updaten. Ja. Oh. Det var lite synd. Den funkar bara någon vecka. Wow! Vad smällde? Redstone uppdateringar ner här. Ja. Är det du som har det på? Ja. Ja, fan man står och hoppar på pistolen bara. Jag kan inte ens slå på den. Nej, nu glömde jag de där äckliga lamporna där uppe. Ja, men det... Det gör inget. Det gör inget. Du får flyga på bort dem. Ja. Jag ska. Hej, hej. Slå ner dig. Hej, hej. Det är lite jobbigt att man inte kommer upp på en raket. Där du var... Jag tar en 4-raketers raket då. Ja, det skulle vi kunna göra. Just det. Det blir bra. Finns inte. Nej. Nej. Det är snart på sig på. Men om det hade funnits då... Hade du gjort det. Då hade vi haft... Åh, fy fan vad långt det var mellan lamporna. Ja då. Jag sa att jag missade några. Ja, jo det. Ah, oj. Lamporna två block, jag tror det var jättelångt. Åh, oh, den här redstone-uppdateringen. Den bara... Oh, tack, jag hör. Fan, mycket pistons var det. 41. Hopp. Vad sån sak? Det är inte illa. Nej, det är rätt många. Ja, det är 41. Hopp! Oj, herregud. Järnbrist, ja. Nej, men träbrist typ.
Och på tal om träbrist, vi skulle järnbrist, kunna hugga... Järnbrist? Varför pratar du med mig själv eller? Det är du som pratar. Jag sa inte järnbrist. Vad sa du då? Jävla slöseri sa jag. Sa du? Ja. På riktigt? Bara, järnbrist, ja, nej, men trä skulle vi kunna göra. Jag hörde järnbrist. Nej. Åh, herregud. Ja. Ja. Nej, det gjorde inte. Nej, det var ju väldigt fel jag hörde det då i så fall. Oj då, ja. Kan man tycka. Kanske måste söka hjälp. Oj. Ja. Möjligtvis. Möjligtvis. Jo, de där tränarna som är där. Mm. Vad är det med dem? Om vi ska hugga ner dem. Och ta bort jorden som de står på. Varför det? Ja, varför inte? Varför ska vi ta bort jorden? För annars spånar du saker på det. Nej, men du menar att du inte ska hänga upp dem igen, eller då? Ja. But why? Ja. Hur många gånger har du använt den där? Nej, aldrig. Nej. Bara en sån sak. Ja, jag tar gärna bort den för jag vill inte ha trädfarmen i nedre. Det är så mörkt här. Ja. Ja, men då tar vi, då tar vi den med. Det är lite så här vårstädning nu. Oj. Ja. Det snöar ju här i, typ igår. Ja, men det är ändå vårstädning. Ja, det är en riktigt jävla dålig vår i alla fall. Ja. Ja, ja, den är ju inte bra. Det är ju, det kan jag hålla med om. Men den är dålig. Den är bedrövlig. Den är kort. Ja. Våren kommer vara kort. Sen är det sommar i 2 veckor och sen är det vinter igen. Oh. Jag tror det kommer vara väldigt lång och deprimerande höst. det tror jag. Det tror du om. Ja, det är jag säker på. Ja, EG. Nej, men har jag silktouch på min yxa? Vad är det här? Vad jobbigt. Här behöver vi inte ha här. Varför har vi det här? Vad jobbigt. Jag har silktouch på min yxa. Det känns inte bra. Ta bort det. Jag vet inte varför det här sitter här. Vadå det här? Det var ifall vi skulle sätta dit mera ägg. Ursäkta? Det var ifall vi skulle sätta dit mer ägg. Ägg. Dragon eyes. Eggs. Eller vad pratar du om nu? Nej, men jag var här uppe. Ja, jag vet varför du, alltså om du pratar om redstone där så. Ja. Ja, men det har jag klart för mig. För du veta. Ja. Mm. Ja, då så. För det var ju par... typ en rad bedrock till vi skulle ta bort. Ja. Oh, det var det faktiskt. Visste du att de gav ut det sista Nobelpriset, the best picture, till fel vinnare? Nobelpriset? Oscarspriset. Ja, jag hörde någonting om det. Jätteroligt. Ja, det var det garanterat. Fy fan, vad pinsamt. De bara, ja! Så, nej. Ska vi se, jag blir inte fel här. Det var inte du som vann. Okej. Okay. Det kan inte spåna på mattor, va? Det vet jag inte. Jag tänkte redstone kan det spåna. Nej. Jag tänkte ifall man skulle göra en väg bort till guldfarmen med mattor på bedrocken så det ser lite roligare ut. Jag tänkte på det nu. Testa. Ja, visserligen det lär ju spåna ganska omgående ifall... Oj, fuck. Ja, ifall det spånar på det. Det är bara lägga ut en rad med matte och se vi liksom. Ja. Vad ska man ha för färg då? Det måste ju vara gul åtminstone eftersom det är en guld färg. Guld. Sätta ut en rad med guld plates. Ja, sådana guld pressure plates. Pressure plates. Inte alls störande. Klick. Så det var en borta. Fan, man ser inte guldfarmen. Om man hade Optifine så hade man nog sett det. Men jag gillar inte Optifine. Jag har alltså, Optifine. Det funkar ju bra men det ser inte riktigt likadant ut. Och det känns inte så vanilla. Nej, det är ju inte vanilla men... Nej det är det faktiskt inte. Det är väl bara, alltså vad är det som inte ser... Det blir så här, den typ, den har lite, det är massa inställningar man måste göra för original så ligger det så här så att den randomiserar texturerna och så det inte ska se så lika ut överallt. Det är typ, den vrider om mönstret i blocken. Gör Optifine det? Ja. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Samma med att den smoothar ut emellan biomerna och så vidare också.
Det var bra. Nej, det är inte vanilla. Jag, när FPS vi, när vi, save. Ja, där. När vi kör det här, då vill jag ha det helt vanilla. Men har man en dålig dator så absolut, kör hårt med Optifine. Det funkar skitbra. Du vill ha vanilj. Jag vill ha vanilj. Vanilj, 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 vanilj. Var det? Oj, vad du stod still i luften där. Nej, jag hoppar bakåt. Ja, men du stannade i luften. Jaha. Så, nu har vi... Nu ska se hur många vi har såna här. Hur många saplings fick du? 21. Jag har bara 5. 22. Jag tror vi får vänta på dem där. Alltså, så vi får... 23. Saplingsarna. 24. Alltså, vi, ja, jag vet inte om vi behöver så många mer. Jag har 24. Det är... Ja, men hur många trän var det? Ja, det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tror jag. Ja, det är det där. Det är ju 32. Ja. Saplings. Jo. Men sen när man är lite mer noggrann så kan man ju vänta. Men jag tror att vi har saplings så det räcker ett bra tag nu. Jag ska se om vi har några, några hemma. Åh, pröppelrack! Ja, 8 bara. Och inga mängder inte. Jag har 27. 27 har du, ja. 28, 29 och 33. 34. Och 33. Ja. 29 och 34. 33. Fan, du, alltså det här, våran trälåda. 36, ja. Så du börjar göra någonting åt, den är full. Och det är båtar och det är dörrar och det är saplings och det är äpplen och det är staket och stegar och vad är det här? Daylight sensor, tavla. Alltså det är så mycket grejer där i. Ja, men elda upp lite skit då. Fast ja. Vadå elda upp? Jag elda upp en hel båt eller hur tänkte du nu? Ja. Nej. Nej. En hel båt. Nej, det vill jag inte. Jag vill inte förstöra. Här kommer det. Det var något jag skulle vänta. Vi skulle egentligen ta bort lite med bedrock här faktiskt. Vi har inga mattor. Ja, jag vet. Jag vet. I alla fall en rad till som man bara kan hoppa upp och ner. Utan att hoppa in då. Hoppa upp och ner. Hoppa upp och ner. Hoppa upp och ner. Jag har lite serverlag. Hoppa ner, upp och ner. Alltså. Ja. Lite grann faktiskt. Sen måste vi fixa till den här fiskaren igen. Fiskefarmen. Ja. Det hade varit trevligt att fiska sig till lite män i böcker faktiskt. Bara så här över natten. Precis. Vaknar upp och så bara, åh, 17 män i böcker. Nej, inte 17 kanske. Men det var en i alla fall. Vart är säplingslådan? Det är trälådan. Det är samma. Hmm. Mm. Det var därför jag borde lägga den i organiklådan. Ja. Jag lägger dem i organiklådan. Ja, gör. Ta bort trä... Jag tar bort alla saplings ifrån trälådan här och så lägger jag in dem i organiklådan och äpplena för den delen. Mm. Det... Har vi organisar eller? Mm. Vi har en med massa typ så här lily pads, löv, blommor, seeds, pumpkins. Riktigt organiserat. Mushrooms. Orkidé. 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 Och nu då en jäkla massa saplings, va? 51 Dark Oak. Oj, oj, oj. Kan inte du ta med dig massa, ja, massa med ett par stackar redstone och ett par repeaters? Kan jag göra? Och en piston. Och... Nej! Och drake. Vänta, lite. Vad har du förstört nu? Ingenting, jag bara väntar lite så att jag kan komma ihåg vad jag skulle ta med mig. Nej, det lät som att du hade sönder någonting. Ja, fast det hade jag inte. Nej, men vad bra. Så, nu ska vi se. Vad sa du? 2 stackar redstone? Ja, typ. Sen? Par repeaters. Är det stickerpiston vi behöver, eller? Nej. Repeater? Mm. Vanlig pistons? Ja. Och drakeägget. Und the Dragon Eyes. Vart? Har vi en låda för det eller? Mm, jag undrar om inte den ligger i mitten lådan. Den, då menar du 32, 33 stycken. Ja, jag tänkte precis säga det. Vi har väl fler drakägg?
Vi kopierar väl dem i... Vi har 54 drakar. Nice. Vi kopierade ju dem i där uppe. I endportalen kopierade vi dem legit. Funkar den fortfarande? Jag vet inte. Det tror jag. Jag har inte hört... För det är, man bara slänger bara in ett drakägg och sen upp, så blir det två väl? Ja, man släpper ju ner det så att det liksom ramlar och... Du kastar ju inte i den. Du måste ju placera ut det. Det är samma med anvils. Ja, det var anvils. Ah, förbannade zombies. Du! Ja? Nu har inte de kommit än, men de här concrete. Ja? De ramlar också. Precis. Så de borde man kunna kopiera. Ja, det måste vi kika på när updaten kommer. Ja. Faktiskt. Ja, nu har jag tagit med allting som helst. Jag fick någon kommentar här om dagen faktiskt på den... Antingen var det den video när vi kopierade drakägget, eller så var det någon video där man såg flera drakägg i lådan. Ja. Och då var det någon som sa att vi fuskar. Men det går att göra det i vanilla. Vi fuskar inte. Helt underbart. Jag gillar kommentarer, men ibland alltså. Inte all. Inte all. Vad är det här? Varför är det så här fult? Men Sari, det här var ju jättefult. Varför har du satt lampor emellan? Nej, men de satt där redan. Men jag tänkte att vi ska göra hål här i bedrocken och sätta glowstone där, så kan man bara lägga matta över. Hopp. För man kan göra hål i bedrocken. Legit! Med ett drakägg! Med ett drakägg! Ja, det kan man. Vart var det... Jo, ja, precis. Den här raden skulle behöva fimpas. Ja. Det tog inte jättelång tid, va? Man satte ut drakägget. Nej, sätt ut pistonen först. Vänta nu, jag har ingenting att... Har du... Fuck. Jag har inga block. Nej. Nej, men det behövs inte. Du kan sätta ut den ändå. Sätt den så här. Kom här. Nej, men kom. Vad gör du? Jag fixar lite block. Du behöver inte ha något block. Jag vill ha block. Sätt den mot facklan där. Härifrån. Nej, men vad är det du ska göra? Ja, men sätt facklan. Sätt den mot facklan härifrån. Så ja. Och sen koppla ihop den med det här då. Fan, vad svårt det att se redstone på bedrock. Ja, men drakägget sånt. Ja, men du måste powera den här först. Kan jag ta härifrån och bara... Det går faktiskt inte. Ja, men vänta. Jag måste bort här och dra i spaken. Fy fan, vad långt du hade dragit. Jo, men det måste vi. Där är spaken. Fan, syns inte. Nu. Nej, jag skulle ha haft ett block här så jag kan... Ah, så. Då ska jag visa hur det ser ut här borta. Så ska jag lägga draget uppe på den här väl? Ja, precis. Du lägger den uppe på där. Ljusbuggar blir här. Så där. Och sen, det som händer nu, det är att... Ja, vi kan ju gå bort båda två. Men kan inte vi bara ta och bryta strömmen? Va? Nej, vi får inte vara här. Oh. Det funkar inte. Ah, tråkigt. Men vänta. Innan vi gör så. Mm. Kan vi sätta ut lite fler drakägg när vi håller på? Ja, om du har fler pistons. Ja, det har jag faktiskt. Det har du, ja. Oh. Ja, men då så. Tar vi bort den här rackaren också. Nej, där var ingen. Okej. Okay. Nej. Där ska om man vill, då kan man bygga upp en apparat här som släpper ner flera stycken. För jag tror inte du kan bara lägga dem uppe på varandra. Jag har för mig att det inte funkar. Nej, nu blir det fel. Titta. Åh, där. Bra där. Tack ska du ha. Ja. Titta. Inte bra. I alla fall. Då går man bort. Ja. Ska du ta bort en till rad? Nej, jag vet inte. Ska vi bara ta bort en rad? Ja, det... Men, ja, det... Ja. Jag vet inte. Jo, men vi kanske kan... Ska vi ta två? Ah, fuck, så gick inte göra. Vi går bort härifrån så att det här blir unloadat. Och sen drar vi i spaken och då ramlar de här ner i en unloadad chunk. Så kallad lazy chunk. Och då förstör den blocket under oavsett vad det är för någonting. Just det. Men i det här fallet så är det bedrock.
Kan vi inte sätta på mer? Vi bygger upp lite här. Jo, men jag har inga block. Vad? Ja. Sluta med. Det här är jättelänge sedan vi gjorde det här, men vi har låter det här suttit kvar ifall vi skulle orka ta tag i det som vi gör nu. Och faktiskt fixa den här raden som vi, alltså vi sa det direkt när vi gjorde det här håret att fan, vi ska nog ta bort en rad till. Ja. Och sen orkade vi bara aldrig. Ja, det var lite dumt faktiskt. Ja, det var lite dumt. Nu kommer den gå efter, va? Så, pop, och sen går den upp ja, där. Ja, det går, exakt samtidigt. Om du inte har en repeater att sätta där. Då måste du ha en repeater, annars kommer du inte... Ta en full delay på. Så. Annars så kommer den ju ramla ner samtidigt och det blir inte så bra. Nej, jag tror inte det blir bra. Där så. Var det bara två på den andra. Det här har du ju tre på den här. Ja, ah, jag såg det. Men vi... vi testar inte. Vi vet inte om detta funkar. Vad fan sysslar du med? Jag fick en groda i halsen. Kan vi, kan vi stänga bort och testa? För så som vi gjorde då, det var ju att jag stod där borta och sen placerade grejerna och sen loggar du ut. Jag drog i spaken och sen loggar du in, satte upp ägget igen och så vidare. Ja, det var jätteprocedur. Ja, det tog en bra jäkla stund faktiskt. Har du dratt i spaken nu eller? Ja. Ska vi sticka dit? Ja, det kan vi göra. Men! Så. För en del trodde att du fuskade, att du slog bort i Creative eller någonting. När jag var ju där borta, så syntes ju inte. Fast det funkade inte med Nej. Två Nej. Ägg. Det är borta, det andra ägget. Eller ligger det här? Ja, det var kanske för att... Nej, de hade nog sönder varandra. Ja, att det ägget ramlade på ett annat ägg så gick det kaputt. Ja, precis. Så här gör man tills det är borta. Du, vi måste ta en liten paus. Okej. Så, vi är tillbaka. Yes. Vad fint det blev här. Ja, vi tog bort två stycken här. Nu har vi bara en kvar. Ja, precis. Nu är det... Sen satt upp lite såna här också här. Så nu ska vi ta bort... Eller ja, vi ska göra hål i backen. Ja, så vi kan montera ner glowstone nere i marken. Let's go! Ja, det... Ja, ja. Hopp! Hopp! Oh. Hopp! Nej. Jo, så. Nu flyger jag! Bra där. Nu kommer jag hit, jag flyger! Fan, vad bra du är. Nu se... Tack. Pop! Nu kan du flyga tillbaka också. Ja, men... Ja. Och så landar du. Wee, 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 wee! Där drog du i, så du sprack. Aha! Kolla vad nice. Boop. Och sen för att få bort dem här sen så kan man peta till dem med en piston. Ja. Det. De hamnar ju lite här och där. Ja, de gör det. Men man kan göra så här att man trycker dit en piston och en button så får man loss dem. Ja, precis. Boop. Exakt. Så får man också av buttonen samtidigt, säger jag. Ja, just det. Den flärpar av. Vänta nu, gick du att sätta den på sidan? Va? På pistolen? Nej, på pistolen. Ja, det har du. Ja, på sidan. Nej, här uppe. Ja, men det är ju på sidan, det är ju inte bakpå. Ja, precis. Ja, det har väl aldrig gått förut? Jag har inget minne av det, nej. Nej. Weird! But it works. Det sitter en knapp här. Sitter en knapp här för? På... Ja, det är oklart. Ja, som ni såg så fanns det ingen mer ull. Nu har jag inte en aning om mellanrummet på de här, men jag antar att jag hade satt i tvacklorna ordentligt. Ja, just det! Nu vet man inte riktigt. Det är ju för sent nu. Ja. Nej, du, fy fan. Det är inte rätt, eller? Nej. Ja, vad fan sätter du ut facklarna så jävla skevt för? Det var ju ett halvår sedan jag satte ut dem där. Minst. Du vet vad det här kommer att sluta med, va? Ja. Oh. En hel rad med glowstone. Mm, ja, jo, jag vet. Det får bli en stream. Ja, det är ju inget jätteprojekt egentligen. Det är ju bara att sätta ut pistons med och hämta alla drakägg, typ. Ja,
Jo, egentligen. Egentligen. Det är ju inte, alltså det är ju inte värre än så. Blup. Ja, du stack iväg och drog i spaken eller? Ja. Drogen. Jag drog in! Drogen! Jag drog in, bror! Vi ser okay. Det ut här då. Varför? Jaha, ja, men det, ja, det såg inte. Den var ute. Ja, mm. Say what? Say what? Just det, var är cobwebben? Var tänkte du ha den? Nej, nah, den stod... Den satt här innan, men jag var tvungen att sätta en piston där för att... Jaha. Och då sätter jag den... Because reasons... Du, jag funderar på om vi skulle ta och göra så här. Skoja. Jag funderar på om vi skulle ta och göra så här. Nej, jag skojar faktiskt inte. Det var precis så jag menade. Vad exakt är det du håller på med? Ja, oj. Det ska jag berätta för dig. Nu ramlade den ner där. Ja, vänta en sån. Ja, här ska det bli spännande att se vad du sysslar med. Åh oh, nej, jag måste ha repeater det ser ut som. Det har jag ingen. Det har jag. Så. Ja. Nej, men... Har jag gjort någon sorts bud switch här eller vad det heter? Nej, men den här går inte in i pistolen. Ah, crap. Då får vi sätta den andra hållet. Dra den här. Precis. Bara. Ja, så är det. Andra hållet. Nej, men det funkar inte. Vad satt den där? Den... Hoppa in. Nej, men den går inte in från sidan. Vad fint det. Jo, det gör den. Visst. Oh, nice. Good to know. Ja. Var det något mer, eller? Nej, men det är inte där den ska vara, så oftast. Det var ju där du hade satt den. Nej. Jo, det var det visst. Ska du ha ett hål här? Nej, akta dig. Här. Här ska den vara. Så. Ja, där den satt alldeles nyss, ja, precis. Jajamän. Ja. Tänker vi ta bort den där. Den där hela, oj, hela den raden. Nej, ena. Så sätter vi in... glowstonen där i alla fall, så att den slipper att stå utanför. Ja, liksom. Ja, vi hade ju en satt... Ja, just det. Ja, du tänker men den så, stod ja. Ju utanför. Ja. Ja, jag förstår vad du menar. Då så sätter jag dit den här då. Så, med drackeget och så sticker vi bort och flärpar. Pushmail, så. Varför? Jaha, man var tvungen att peta på den. Vänta nu, vad hände? Saker och ting börjar röra sig. Vart det ett tillägg helt plötsligt? Nej, jag satt ute och tänkte samtidigt som dig. Så. Jaha. Men då, så, ja. Let's go. Oh. Men varför, hur... Nu måste jag titta. Varför flyger jag inte när jag sitter in här? I cobwebben. Måste man hoppa in i den eller? Ja, du måste dubbelhoppa in i den. Jaha. Men då skulle man ju ha satt den i luften. Jag flärpar nu. Så nej, nej, hit, så nej. Så, nej, men när du kommer hit så behöver du inte landa. Så kan du bara flyga vidare. Ja, kör. Boop. Bam! Just det. Ska vi se då? Om det varit bra. Klart det var. Ja, jo, det lär det ju vara. Klart det är. Nu hade du hål i trappan i här. Ja, just det. Den fortsätter ju bara ner. Ja. Eftersom den bedrock gick sönder, då fortsatte den ner och då landade den här och hade sönder trappan. Precis. Oj, oj. Oj då. Oj då. Men... Där var det... Jo, jag har... Så! Fint! Jag skulle egentligen vilja ha bort de här sista också faktiskt. Vad för något? De här en, två, tre, de här sista så att man kan gå rätt ner. Alltså så att det men inte det är en den här som, ovanför oss. Det är väl den där man slår i? Jo. Egentligen skulle vi ha fått bort dem där också. Egentligen borde vi ta bort all bedrock. Nej, men de där två sista, de här två sista raderna borde vi egentligen ta bort så att man slipper ha dem ovanför utan man går ner. Vart det? Ja, men då är det en rad kvar i så fall för att... Eller? Två. Inte det där. Så jävla svårt att se. Fast det är väl ingenting vi behöver göra. Men, en rad är det som är över trappstegen. Ja, men vi låter i alla fall vi låter redstonen vara kvar precis som sist. För det är jävligt nice att ha den. Ja, plus att här. Det här ska ju
fixas också. Just det. Ja, så att den kan... För det var inte jätterolig att sätta ut hela den där jättelånga raden. Nej, och sen ska man mäta så att det är tillräckligt långt bort också så att man inte är loadad och sånt skit. Ja, jag tror att det där är 300 block. Och det var ju lite overkill, men... Ja, det var det. Men då vet man att det funkar. Och det går inte att dra ner view distance för alla som undrar. Det funkar bara i single player. Spånar skit här inne. Det kommer så många kommentarer om det så att det är bäst att säga det. Jaha, ja. Jo, precis. För att även om jag drar ner view distance så är ju serverns render distance detsamma. Exakt. Men det var allt för idag. Jajamän! På skärmen finns det två ikoner som ni kan klicka på. En bild på tratten och en bild på mig. Och klickar ni... Ja. Klickar ni på dem så prenumererar ni på oss. Och det tycker vi är jättetrevligt. Och så finns det lite video där man kan klicka in på om man känner för det. Så kommer vi att synas imorgon. Ha det bra! Hejdå!